Sköter ni er? Har ni det bra? Jag vet! Har Vibes det bra? Ja, för fan! Nu kommer en låt som bara består av två ord! Kan ni lära er det? De här orden är come! On! Hey!
fortsätta ett tag till? Hur många vill ha en låt till? Hur många vill ha två låtar till? Hur många vill ha tre låtar till? Hur många vill ha fyra låtar till? Hur många vill ha fem låtar till? Hur många vill ha sex låtar till? Hur många vill ha sju låtar till? Hur många vill ha åtta låtar till? Hur många vill ha nio låtar till? Hur många vill ha tio låtar till? Mina damer och herrar,
Vi har det stora nöjet och äran att ha med oss ikväll Johan från Norrköping! Vi har också den stora äran att ha med oss på gitarr svart bälte i 19 kampsporter, världsrekord i bandyjump, obesegrad i boxning i sin viktklass 2000 ton. Mina damer och herrar, på gitarr, nu till evigheten, Nicolas Arsson! Här på Årdrocksfestivalen finns det många historieintresserade. Så jag tänkte förklara lite om min kollega här. Men först, vi tar någon i publiken. Du med skägg och långt hår, vad heter du? Var kommer du ifrån? Mina damer och herrar, får jag presentera Johan från Göteborg! Tillbaks till historielektionen. För ungefär 1000 år sedan erövrade han Storbritannien som vikingahövdingen Rödskägg. Senare, 500 år senare, spred han skräck i Medelhavet som piraten Rödskägg, eller Barbarossa som de kallar dem där. Sen gick han i skolan på 80-talet och lärde sig att våld är fel. Då plockade han upp en elgitarr. Och nu är han här och erövrar Sölvesborg med elgitarr. Mina damer och herrar, ni har äran att vara i närheten av Vigilante Karlström! Och nu en man som inte behöver någon presentation, för att jag presenterade honom och nej till Säga Tobisson. Mina damer och herrar, den enda mannen i Sverige som kan få alla er att sjunga ett basriff. Fyra Pulitzer Prizes. Han har skrivit 5 Okej, sjung det då. Shots for the nose and the nuts, because I'm gonna come here and be fast on this ball! Vi trillade in i ett hål i tidsrymden. Och nu är vi tillbaka där vi började. På elbas, det är Johan and Only! På trummor, hälften människa, hälften odjur, hälften maskin.
kejsarnas Rolex, den mänskliga metronomen, Chris Dangerous! Allt detta med en hängfuka och en bastrumma. Inte som de andra trummisarna med sina hjälpmedel. Har vi någon mer Johan i publiken vi kan presentera? Var kommer du ifrån? Mina damer och herrar, vi har med oss en till Johan! Han är från Linköping! Han sa att han inte hette Johan, men jag genomskådade bluffen lätt. Johan Gustav, jag förstår. Här är till Johan, var kommer du ifrån? Mina damer och herrar, Johan från Falun! Det är sanningen svensk festival här, är det inte? Okej. Sist men inte minst skulle jag vilja presentera för er en man som helt osjälviskt har hjälpt mig med allt hela mitt liv. Han har offrat allt för att jag ska ha det bra och hjälpt mig i alla mina åtaganden utan en tanke på sig själv. Min favoritmedlem i bandet, kanske antagligen eran också. Mina damer och herrar, på sång, Howlin Pelle Almqvist! Hur många här tycker vi här som varit bäst på festivalen hittills? Vad synd, då behöver vi inte spela någon mer. Tusen tack för det, Sölvesborg. Tusen tack, Sweden Rock. Nu återstår bara en sak. Mina damer och herrar, det har kommit till den här punkten i konserten där publiken måste vila lite grann, för slutet är så fruktansvärt intensivt. Så allihopa, ta ett djupt andetag in och ut. Ett till in och ut. Och sätt er ner. Vi har gott om tid. Det verkar vara så lågt ljud så de längst bak inte hör oss. Jag sa, sätt er ner. Dessa decibelrestriktioner. Det kommer inte vara säkert om ni inte sitter ner. Okej, nästa år när vi kommer tillbaka och spelar scenen och får dubbelt så högt gage, då kommer alla sitta ner, okej? Är ni med? Är ni emot? And you come crying to me. The man you tried to be.